Du, vi måste ju börja prata om mitt coronaskydd. Ja. Är det... Eldar jag för kråkorna eller hjälper det här? Det hjälper i en par, tre, fyra minuter. Sådär. Om vi ska prata 45 minuter så kan du ta bort det. Nej, ja. Är det så? Ja, det blandas runt och sådär. Och fläkten är på? Ja, fläkten är ju på. Och vad händer då? Ja, precis. Jag pratar dit, det studsar dit. Ja. Jag har haft corona och har antikroppar så jag smittar inte. Nej, jag har förstått det. Jag har ju inte haft det. Nej, men du kommer inte få det av mig. Nej, vad härligt. Jag har ju en gammal idrottsskada från tävlingsdans då. Ja, du har dansat också? Ja. Tävlingsdansat? Ja, där har jag tre SM-guld i det. Vad har du SM-guld i tävlingsdans? Ja, men, i rock'n'roll och bugg. Men vad hände? Alltså det märkte inte jag när jag kollade på Let's Dance. Nej, jag fick ju inte vara med så länge. Nej, men jag hoppar jag själv. Jo, det vet jag. Ja, det ska vi vara tydliga med att det gjorde du faktiskt. Ja. Behöver du mycket bekräftelse? Det behöver alla. Alla behöver bekräftelse någonstans. Ja. Så det är inget unikt. Det är nästan... Jävla politikersvar, hörru. Ja, du vet. Det är ett psykologiskt svar. Alltså. Men vi människor vi har många psykologiska mekanismer som är lika varandra. Och vi behöver bekräftelse någonstans. Så att med den frågan så... Ja, men... Behöver jag mer än andra då? Liksom sådär. Mm, det är kanske så jag borde ställa frågan. Ja. Då är nog svaret ja. Ja. Men folk tycker ju om att prata om sig själv. Ja. Och du har ju ett jobb som gör att du gissningsvis får... Du ska ju undersöka mig sen. Du vet ju inte om det. Nej. Nej, men jag har några knölar. Jag ska med mig, så att... Jag har det. Ja, det är, du ska få känna på en knöl som jag har faktiskt. Ja. Väldigt liten bara. Ja. Men vi tar det efter. Ja. Hur går det med solandet? Solandet ligger, jag var i ganska fin form här för en månad sedan. Eller? Ja. Så att då hade jag och Lotta Engberg varit i Spanien innan det drog igång igen. Ja. Det här var ju i september då. Ja. Mm. Men du, folk har ju så jävla mycket åsikter om ditt solande. Ja. Blir du störd på att folk tycker och tänker så mycket huruvida brun du är? Nej, jag är rätt motståndskraftig mot det där. Men jag tänker ändå så här, när du har sett de absolut brunaste bilderna på dig i TV4, vad tänker du då? Det är rätt så kul. Det är alltid retare någon, tänker jag. Gör det det? Ja. Kan du? Jag tror att jag skulle ta det lite personligt. Jag skulle bli lite stött. Ja, alltså, för första gången förstod jag inte vidden av det. Det var ju när jag hade varit på någon resa och det var Tilde och Peter och då hade inslaget innan handlade om rostat kaffe från Colombia. Och då säger Peter, apropå rostat, och så går han tillbaka till mig. Och jag pratar glatt, jag tyckte väl inte jag var så jävla brun. Den föll liksom inte på plats den där. Och sen så tog det 2-3 minuter och sen så var jag en idiot. Och det värsta var ju att alla hatar mina barn. Och det blir totalt, tappar ju nivån och liksom, det blir ju galet. Och det fattar inte jag. Men du, blir man brunare med åren? Det har jag inbillat mig. Ja, det är sant. Alltså, de här melanocyterna kan tränas till viss del. Så att man blir lite mörkare. Mm. Och sånt där. Men grejen är att man måste sätta det. Men du måste ju ha något taket. Alltså, du kan inte bli mer på dig. Alltså. Nej, och jag söker det ju inte. Och jag försöker inte slå något rekord och sånt där. Men om jag sitter på bryggan och tar en bira med min son eller min dotter och tycker det är skönt. Så, och på med under skynket eller på med kepsen. Nej, jag vill inte. Nej. Det är ju okej alltså. Jag ska testa dina sol, liksom, vad du är för typ. Ja. Om vi säger så här då. Ditt plan lyfter 12.30 från Mallis och du måste lämna hotellet 10.30. Ja. Går du upp 06.00 och steker ut det sista eller tar du en lugn och chillad frukost? Lugn och chillad frukost, för det blir för lite effekt. Om jag efter en vecka på Mallis skulle gå upp klockan 6 så är solen för svag. Ja. Så här, om du hade... Jag har ju ändå koll på det. Det är ju väldigt intressant. Inte värt det. Nej, det är inte det värt. Nej. Skulle planet gå klockan 3 skulle jag då upp och klämma in en timme mellan 11 och 12 så var det Ja, det hade du gjort ja. Jag är ju den som har gått upp 06. Ja, ja, definitivt. Och för att träna också om det skulle kunna vara så. Hur går det med Engberg då? Det är alldeles utmärkt. Lotta? Ja. Ja, det är din brutta. Ja, det är det. Hur länge har ni varit ett par? Skulle väl ungefär säga, det här är ju en känslig fråga. Mm. Jag hade någon patient på en STD-mottagning för 30 år sedan. Jag frågade killen hur länge de har varit ihop. Så sa han 2 veckor och frågade henne. Så sa hon 2 år. Inga jävla... Då har man jävligt olika uppfattningar. Ja, alltså. Men vi har varit, vi firar ju, vi måste väl ändå säga att i juni, någon gång i juni.
någon gång i juni, ja, då blev ni liksom officiellt ett par. Ja, då, fast eller? Vi gjorde ingen grej av det, men vi har sedan dess förhållit oss på det sättet. Men du, hur lång tid tog det innan du liksom så att säga undersökte henne ordentligt? Innan jag undersökte henne, jag har inte gjort. Nej, men... men vi pratades ju vid liksom i... ett par månader. Det var ju exakt i coronatiden. Ja, jag vet. Så att vi sågs inte de första tre månaderna överhuvudtaget. Kanske lite FaceTime. Ja, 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 ja. Mm. Ja. Så att, men det är inga vidare undersökningar på länk så att säga. Men det kan man ju göra idag, Micke. Det vet du. Går ju. Ja, finns ju appar för sånt. Ja, det är säkert. Jag träffade Benjamin Ingrosso här när jag satt och väntade på dig. Jaha. Och han har ju känt Lotta sedan han var 8 år. Ja, det kan jag tro. Ja. Och han bara, du, hon är jävligt snuskig jävel, sa han. Jaha. Har du märkt det? Nej, jag har inte märkt något. Hon är som en ängel. Vad vill du ska säga? Jag vet ju inte vad Benjamin Ingrosso har tänkt på och vad som är snusk för honom. Jag vet vad som är snusk för mig. Nej, jag tänkte, nej, för den hade du fått direkt av mig. Du, ja, var ju snusk för dig då. Ja, det finns ingenting. Men du, är du en bra lover? Hur ska man kunna svara på det själv? Men jag är ivrig att lära. Men är du det är jätteroligt. Men är du en bra lyssnare? Är du liksom så här, ja, men är du en bra lyssnare när det kommer till liksom det intima liksom? Jag tänker att du kan ju allting. Du vet ju varenda liten sprattelknapp, tänker jag. Ja, jo, det är olika erogena zoner. Men det är olika vad som är för intimt och inte och på olika människor. Det pratar jag ju inte om i egen erfarenhet naturligtvis, utan det har jag läst i en bok. Ja. Det är klart att du har. Exakt. Men är det inte så att jag kan tänka mig att tjejer ställer höga krav på dig, för att man tänker sig att han vet ju vad han ska ta vägen i alla fall, så att det här blir bra för mig. Min blygsamhet förbjuder mig att uttala mig i ämnet. Jag vet inte. Nej. Vilka krav som, eller hur de tänker. Nej. Jag har inte gjort någon studie på detta. Nej. Ibland vill man inte ha uppföljande verksamhet, utan man vill snarare tvärtom. Vi stänger här, va? Det var väl slut här, var det inte så? Du, men vad är det sjukaste du har undersökt på en privat fest? På en privat fest? Ja, det är väl av, vad heter han, Freddy Schiller, nivå på det. Ja, det är så. Ja, just det. Och du har känt upp i... Nej, inte. Jag, men man har visat kroppsdelar. Jag undersöker inte sådär. Men följ med in på toalett eller på Kristallengalan vill jag inte, alltså inte i år, men för 3 år sedan. Jaha. Så bara, okej. Okay. Ja, jo, det är nog hemorrojder liksom. Vem då? Säg vem det var. Aldrig. Du menar att du har stått på Kristallengalan och kollat rätt upp i röven på en svensk kändis? In. På en svensk kändis? Ja. Om du känner igen dig i det här, du svenska kändis, hör av dig till mig. Jag är sjukt nyfiken. Alltså. Ja, hur stor är den risken? Nej, den är obefintlig. Men det är ju helt sjukt. Att, var han packad? Eller hon? Ja, eller ja. Hon? Nej, han. Ja, mycket. Ja, mycket. Tror han ångrar sig? Ja. Ja. Har han sagt det till dig? Nej. Nej, okej. Okay. Jag kände inte personen då. Nej, men nu känner ni varandra jävligt väl. Men om man säger så här då. Oj, oj, oj. Din kunnus har ju fått en rejäl smäll. Kunnus? Kunnus. Nej, det kan jag inte. Det är en fulare sägning på fiffi. Alltså men hör du inte vad jag säger? Fiffi, du vet ju vad fiffi är. Ja, det gör jag. Ja, men jag kallar ju liksom, vi delar ju in fiffi vaginan i olika områden. Och, ja, men om man säger det på det lite mer fula sättet, då ska det betyda det, vad jag har förstått, kunnus. Det tror jag aldrig har hört någonsin. F-I-T-T-A alltså. Ja, jag förstår mycket väl. Ja. Jag tror aldrig jag har hört någon kalla det i latinskt. Nej, men kanske inte heller i ditt jobb. Nej, det vore väldigt, men ingen gynekolog, man pratar inte så. Nej, det förstår jag, men jag tänkte att du ändå kanske kunde det. Men ja, nej, men det kunde du tydligen inte. Nej, det var ju skönt. Nej, det kunde jag inte. Kunnus, det säger du mer i andra sammanhang, så att säga. Ja. Nej, jag har aldrig använt det ordet, så det var nytt.
Ja. Jag vet inte vad jag ska använda det till. Det finns så många. Du, hur uttalar du Australiens huvudstad? Säger du Sydney eller Sydney? Sydney. Sydney. Ja. Sydney. Ja. Du säger inte Canberra då? För det kanske det är det. Ja, jag vet inte. Det borde jag kanske. Ja, jag vet inte om det är, men det är Canberra kanske. Ja. Ja, det kan du skriva upp att det. Ja, då ska jag skriva upp det. Så. Men det är ju en klassiker, för du berättade ju att du var skidåkare, freestyle-skidåkare. Ja, ja. Och då flikar jag ju direkt in. Ja, och jag är ju också gammal. Då vill jag ju bonda med dig. Ja, ja. Känna att vi har ju något gemenskap. Ja, ja, precis. Gemensamt liksom. Ja, ja. Så. Ja. Sen det, lite det, är fel, det är inget fel i det. Nej, så börjar vi prata om tjejer och där bondade vi inte, för där är ju jag ju framgångsrik. Ja, just det, naturligt, självklart. Men nu så jävlar, gammal man gör så gott han kan. Vet du. Men man ska väl vara tacksam, det säger min terapeut. Martin, du måste öva på att vara tacksam. Du är nästan aldrig tacksam. Ja, men skärp dig. För mig, vad det gäller tacksamhet, så ska den riktas mot någon, och det vet jag inte. Men däremot kan man vara nöjd och glad åt sin situation. Men tacksam är ju att jag, tack för att jag fick vara med i den här bilen till exempel. Ja. Det kan ju vara, det är gentemot dig. Men är du tacksam för det verkligen? Nej. Jag är inte särskilt glad. Nej. Det här kan bli livsfarligt. Ja, det är klart det kan bli. Är det sjukt att vara frisk? Nej, det är det inte. Men jag brukar säga att det finns inga friska människor. De är bara inte tillräckligt undersökta. Det är ett bra svar. Hur lång är en snabbis för dig? Hur lång är en snabbis? Medellängden på ett samlag är 91 sekunder på ett svenskt. Alla tror ju att det är... Och sen så tror det är jag... så sjukt. Ja, men är det ju minus förspel då? Ja, eller? Ja, då är det bara in och utet, 90 sekunder. Precis. Men en snabbis är väl... den har också, den snabbis var snabbare när jag var yngre. Än vad den är nu. Men, är den långis numera? Ja, jag tycker jag. Ja, jag får liksom, det blir inte... Men det finns ju en tjusning av att stå i en hiss och gå ta upp någon till exempel. Jaha. Och det är inte någon utan den partner man är med. Ja, säga ja. No- eller göra eller någonting på, och liksom, som ingen annan förstår och ser. Som, sådär, liksom. Hur gör man det i en hiss då? Ja, man pratar, man säger saker plötsligt eller man gör sådär till exempel. Man alltså, men att, så, personlig intimitet måste inte bara vara ta. Utan nej, det upplevs snack. I hjärnan. Ja, just det. Och sånt där. Och att ha det, det tror jag är en extra krydda i ett sexliv. Mm. Det är jag övertygad om. Ja. Och det är det oväntat också. Och det då blir liksom, det tror jag på. Men... Så snabbisar måste inte vara kuk in, kuk ut. Nej, nej. Så. Nu kommer de där orden också. Ja. Jag har ju för fan väntat en timme på de där jävla kuk in och kuk ut. Men du, har Lotta blivit drabbad av dig i en hiss någon gång, menar du? Nej, det menar jag inte. Det har hon. Nej, i Gotia Towers. Det hinner med mycket då. Ja, ja precis. Ja. Nu, ja. Oj, nu vad du ja, tänker här nu. Ja, just det. Ja, vi skulle varit ensamma i hissen, nu var det ju så mycket folk. Ja. Nej, vi har inte åkt. Nej, det har inte åkt hissen. Nej. Får jag nu lukta dig under armen, Micke? Om du får lukta mig under armen? Ja. Varför skulle du göra det? Jag gör det med alla mina gäster. Lukta mig under armen? Jag luktar alla gäster under armen. Jaha. Ja. Du behöver bara göra så här så luktar jag. Jag har varit i sändning och varit... Jo, jag visste att du skulle säga det. Ja. Du var ju, du hade ju bra självkänsla. Ja, du har ju en kavaj emellan. Det, ja, det luktar ingenting. Nej, tråkigt luktade det. Ja, tråkigt. Nej, det luktade gott. Det luktade gott. Det luktade som jag förväntade mig. Manligt. Tack. Tack själv.